Hej vloggen! Vloggen heter det. Hej vloggen! Välkommen till naturreservatet Rävgången. Vad du säger? Ja. Pappa, vart är vi? Ja, vi är på väg till Venastugan. Ja. Det rimmade ju nästan det som förut. Ja, det var bättre. Vad ska vi göra då? Jag har hört att det ska bli picknick, men jag vet inte. Jag är bortrövad. Help me, help me! Think twice if you want help. Nej, jag blinkade fler gånger så det är okej. Ja, så nu ska vi gå en liten bit här. Det var 2 grader i morse och sen nu var det 6 grader så... Vi ligger på så. Ja, vi blir nog varma på vägen dit, hoppas vi. Och sen någon sol på glashusen som vi ska in i och sitta. Så där är det nog varmt, hoppas vi. Såg ni den fina grillplatsen också? Ja, visst. Lyxigt. Ja. Ingen cigaretter, ingen bong och ingen hund. Ja. Mest, jag kan inte ta den. Mest solsken, men annars är det ju fint här. Thank you.
har jag snott kameran. Ingen kommer veta vad det är jag filmar för någonting. Nu får gå tillbaka. Det var allt för denna vlogg. Vi ses i nästa. Hej då!